Tjena! Välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Nu ska den svenska ölkanalen kanske inte hålla sig så svensk, utan vi ska till Brygge i Belgien. Det här är en veteöl från Belgien helt enkelt. Vi ska läsa lite på här. Det är Grell som har skickat, tack som fan. Kanske inte måste hålla i tratten. Five Generations Brovers Family Vanneste. Alla vet ju vad Vanneste betyder. Bra bottle cap här också. Men det stod så här: Five Generations of Wheat Beer Brewers. Aha. The Vanneste family has been brewing wheat beers for several generations, following a special recipe with raw wheat, flavorful aromas of hops and special spices. Okay. The bottle conditioning gives a refreshing and vital experience to the beer. Ja, okej. Jag är ju så lite, jag ska inte säga negativt, men vet du, öl är inte min favoritstil, och det belgiska kan också vara lite så svårt ibland. Men fem generationer kan väl inte ha fel, eller? Jag dricker ur Halmstad Brygghus glas. Ja, skitsamma. Väldigt ljus. Vill du ha lite bubblor också? Tack. Har en liten fusklapp här någonstans, som jag tydligen tryckte bort, men ja. Där. 5%, 15 IBU, 23,90 om man handlar på bolaget. Grell skickar skick. Ska vi köra? Den har ju klassiska belgiska smakaromer om man frågar bolaget. Nyanserad kryddig smak med inslag av ljust bröd, skumbanan, kryddpeppar, torkade aprikoser, koriander, frön, grapefrukt, skal och örter. Ja, det låter ju belgiskt. Och där drog vi värmepumpen igång. Så är det. Antappsnittet 3,39. Behöver jag inte ha den här skiten mer. Väldigt ljus och fin, ljusgul och bra tätt skum. Det gillar vi. Nu sätter vi upp fossingarna här och bara enjoy the moment. Koriander, ja. Det är det som slår igenom. Vad är de special spices ändå? Om ni ska förstöra allting med att ha i en monumental mängd med koriander, vad är the special spices? Då är de bortkastade. Nej, men det är en helt skadad korianderarom här. Det kan bli för mycket. Vi testar. Tja. Nej, men det här är korianderöl. Den här är inte bra. Jag sa aldrig vad den hette. Blanche de Brogues från Brogues Tarvetbir. Jag vet inte. Five Generations of Family Vestesh. Okej. Okay. Det här var en ren korianderöl. Den var inte bra. Ganska frisk och krisp, men det tar man fan bara koriander. Fy fan. 3,39 var antappsnittet. Okej, okay, men då kommer jag sänka det nu. Vad kan jag ens få in den här på? Jag kommer dricka upp den. Det här är en solklar etta. Det här är en skitöl. Koriander kan dra åt helvete. Tja! Thank you.